Hey, det var länge sedan. Men sätt dig. Vill du ha öl? Nej, tack. Så du har varit i Bosnien och lekt soldat. Hur har du haft det? Jo då. Jag har tänkt på dig. Jaha. Vad har du tänkt då? Jag trodde vi var färdiga med det. Vill du att jag ska svara på det? Nej, jag har precis sålt en tavla så jag tänkte fira lite med några vänner. Har du lust att hänga med? Gärna. Var ska vi? Hit. Jo, Lena är hemma några veckor från Dubai. Var det så? Det visste jag inte. Ja, så jag tänkte att vi kanske kunde ses någon gång, alla tre. Hon pratar inte med mig, det vet du väl. Försöker du jävlas med mig? Någon stolthet är jag kvar. Du ska inte tro att jag har någon stolthet kvar. Jag tänkte bara att... Då misstår du det.
Du ska... Det finns saker som man inte kan ändra på. Förstår du? Det bara är så. Visst. Det var bara en idé. Skitsamma. Nej, men ja, du är bra, Jörgen. Det har jag alltid tyckt. Din mamma var ju så orolig för att du inte var glad, men jag visste ju att du klarar det. Hon tyckte du var så ledsen jämt, men det var ju inte du som var ledsen, det var ju hon som var ledsen. Att du kom förbi, men vi kan väl ses någon mer gång. Visst, pappa. Visst. När vi kom tillbaka. Jag såg mig omkring. Herregud. Vad fan är det som händer? Familjer som splittras på grund av triviala jävla skitsaker. Men det finns inget jävla krig här. Jag förstod inte. De fattar inte. Kan du inte berätta lite, Jörgen, hur har du haft det? Bra. Bra faktiskt. Ja, det är ju bra. Man hör ju så mycket från där nerifrån. Man vet ju inte vad som är sant. Undrar om de någonsin kommer att sluta. Sluta med vad? Din mamma menar nog om det blir eldupphör och trupptillbakadragande snart där nere. Jaha. Ja, personligen så tycker jag ju att Bildt gör ett jävligt bra jobb där nere. Hur då menar du? Jag menar... De har verkligen fått en kompetent diplomat som verkligen jobbar häcken av sig för att lösa deras konflikt. Men hur gör vi nu? Ja, jag vet. Han verkar ju väldigt engagerad. Ja, faktiskt. Vissa tycker förstås att han borde stanna kvar för partiet. Mm. Även Sveriges bästa. Men... Det kan man ju förstå. En sån chans kan han ju bara inte missa. Jag menar, han är ju en världskänd.
kändis numera. Det är därför han gör det, menar du? Men det är därför han gör det, för att han ska bli kändis, är det du menar? Lena, alltså nu struntar vi och pratar politik. Vi ska ju faktiskt säga välkommen hem, Jörgen. Eller hur? Ja, det tycker jag också. Skål, Jörgen. Skål. Skål. Din mamma och jag, fast jag är ju inte din riktiga pappa, vi är väldigt stolt över dig. Skål. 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 Tack. Skål, Jörgen. Ja, det var ju ett tag sedan. Men när jag låg inne då fanns det ju inga krig att åka till. Men om jag hade varit ung idag då hade jag stuckit direkt. Det är ett som är säkert. Oj, förlåt här. Ja, Jörgen. Ser ni henne? Där då. Familjemiddag. Mm-hmm. Okej. Okay. Visst. Okej. Okay. Hej. Det var Janne. Han hade fått lite strul. Mm. Han måste... Mm. Kan han inte komma hit då? Jag tror inte det, mamma. Jag tror inte det. Men... Tårtan då? Ja. Ja, efterrätten, din mamma har gjort en väldigt god tårta. Förlåt. Favorittårta. Förlåt, mamma. Förlåt. Jag måste också gå. Vänta på mig. Tack så jättemycket. Jättegott. Tack. Hej, mamma. Hej, lilla gumman. Hej. Ses du sen? Ja. Hej då, mamma. Hej då, Claes. Hej. Ha det så bra. Ja, tack. Mm. Har jag sagt något dumt? Nej, han behöver lite tid. Jag kan förstå hatet. Till och med att döda. Skräck. Döden. För att dö. Det okända. Det oväntade. Att mista tryggheten. Allt det som en familj står för. Det är värt att kriga för. Men är det värt att dö för? Varför?
Varför? Va? Varför är du så här? Vadå? Vadå? Hur kan du leva så här? Du och El. Jävla svin. Kommer bara hit och jävlas, vet du. Kommer bara hit och sitter och jävlas med mig. Jag är inte din vän så du kan fara åt helvete, gå härifrån. Det är din polare. Och polare tar hand om varandra. Han har ett jävligt lustigt sätt att visa dig på. Om du berättar för henne. Om du berättar för någon. Han vill att du slutar träffa henne. Så det är det han är. Är det det handlar om, Jörgen? Det som hände där, det är slut, det är borta, man måste börja förstå det. Jag vill att du slutar träffa henne. För helvete. Sug min kuk, vet du. Vad fan gör du här egentligen? Vad vill du? Vad fan, har du ingen annanstans att gå där du kan sitta? För fan, så slipper jag göra det själv. Va? Jag kommer ihåg deras ansikten. Jag kommer aldrig glömma deras ansikten. Det var vidrigt. Kvinnorna. De gamla männen. Barnen. Besegrade. De såg besegrade ut. Det finns inget värre än besegrade människor.
är sorgligt. Tragiskt. På en väldigt stor skala. Och där var vi och kunde inte göra ett jävla skit. Små barn. Bara små. Det måste för helvete finnas någon jävla respekt.